Hej alla glada och välkommen ska du vara och ni vara till en film igen här på kanalen Dieselinus. Vad har vi idag? Jo, idag var det tänkt så här att idag skulle jag inte göra någonting. Jag brukar försöka börja mina lediga dagar så. Men nu är det så att jag vill ta tag i min Belos. Ni såg ju den här, ni har sett den förut. Belos Gravely som liksom hamnade här av en slump. Det var ju motorfel på den. Ja, jag gjorde några tankevurper även där som vanligt. Men till slut fick jag den att gå och den har gått kanon. Jag har kört den lite runt på tomten så gott så att jag vet att bromsar, växellåda, kraftöverföring, allting sånt, hydraulik fungerar. Ingen el funkar mer än startmotor. Bensintanken är ju en dunk från en annan traktor som är en skruvmejsel här och slangen är bara nedkört i förgasaren. Det fungerar riktigt bra. Den behöver inget direkt. Det var kallt i morse så nu vart jag rosslig. Den behöver direkt inget tryck för att gå utan den går kanon så här om jag håller tanken liksom. Jag får ju sitta och hålla tanken så här när jag kör. Men ja, så det är mycket vi ska ta tag i idag. Eller idag vet jag inte, men vi ska börja i alla fall och vi ska fortsätta, eller vad ska jag säga. Det är inget så här, idag ska vi bara göra det här, utan det vet jag inte. Utan jag tänker att jag börjar kämpa mot ett mål att få den körklar och sen får vi se vart vi hamnar. Som ni ser, elsystemet där, ja, nej. Vi får nog gå igenom det mesta, det finns inga säkringar. Ingenting fungerar ju i dagsläget. Jag har tagit en skruvmejsel och bara kört lite så här, och då har det blixtrat lite och någon lampa tänt så att kanske. Det vi ska börja med tycker jag, den är oduglig att köra med och det beror på att soppatanken måste ju hålla upp. Ja, jag kan ju ha den liggande fulltankad, det kan jag, men annars. Så vi ska där inne sitter det en bränslevärmare som är helt sönderrostad. Det går slangar under traktorn och fram hit till den gamla tanken som ska sitta här. Vi kommer inte hålla på med det. Den här är ju nu är det mycket, hänger ni med? Den här är ju en soppapump som inte fungerar. Som har varit från tanken där fram och sen gick den slang under och upp. Slangen är knäckebröd, soppapumpen är död, tanken var som en T-sil. Jag funderar på att vi ska gå den enkla vägen. Att vi sätter helt enkelt, för det var enkelt. Tanken gör ett fäste, sätter tanken där bak. Jag menar 5 liter, ja, jag ska ju inte ut och åka på vägen med den så att jag tror att man klarar sig ganska långt på 5 liter. Jag vet inte ens vad jag ska ha den till, men man klarar sig ganska långt på 5 liter. Det har varit som kallas 5 grader. Jag gick ut, chokade, startar så. Den är jättelätt startad och går jättefint. Så med det, en disclaimer, jag kommer inte göra så mycket mer åt motor utan jag kommer köra så här och hoppas att den är, jag vet att den är schysst, men alltså, ni förstår, att den kommer vakna till liv, vilket den har gjort. Nummer 2, man kör en stund, då får man ett problem till, det luktar i hytten, det är läckage där måste vi täta. Jag har inget sånt rör, vi kanske gör någon rör, jag vet inte, men där måste vi försöka få tätt, för det är odugligt alltså att köra, för att det rycker ju in. Ja, det finns mycket att göra. Men jag har kameran med idag och jag har 2 laddade batterier. Så jag tycker att vi kör igång och börjar plocka den bränslevärman. Nu har jag ju huven står öppen på en kvastskaft här. Slår den igen, då får vi ha väldigt ont. Men jag tror inte det gör det. Jag har satt fast kvastskaftet så att safety first. Eller third, ja. Jo, det jag skulle prata om nu med värman här. Det här sitter ju en bensinvärmare som jag sa. Typ som bubblan, Ebersprecher eller vad man ska kalla dem. Ja, det finns olika fabrikat, men Ebersprecher är ett fabrikat. Och den ser förhållandevis fin ut. Men alla slangar, allting är ju bortklippt. Den är rostig inuti. Jag tänker göra som på många andra sådana här små maskiner. De är ju luftkylda. Och framför kylflänsarna så är det öppet så här. Om du tar ett rör och bankar ihop det röret, typ aluminiumrör till värme, så kan du bara dra upp det här i golvet och då får du värme, men hela tiden givetvis då. Det här får du lite mer kontrollerad värme. Men jag vill inte hålla på med den här värmen i och med att den är, jag tycker att för det första tycker jag att de här bensinvärmarna är otäcka. Jag tycker att dieselvärman är också lite otäck, ska jag erkänna, men den här är ju, och när de börjar vara så här uppifrån, den ser fin ut, men nej. Och jag kommer ju inte köra, så ska man köra varje dag, då hade det nog varit värt att lagt tid.
på den här bränslevärmaren och få den i skick. Men det ska inte jag göra, jag vill hålla isfritt på rutorna. Och de maskinerna jag har haft förut som har sån värme från kylflänsarna, de har ju blivit bastis, de har ju fått köra med dörren öppen. Så att det brukar räcka. Men du får ju ingen kontroll på det om du inte sätter ett spjäll där. Men där är vi inte än. Nu är vi bara på att vi ska rensa den här maskinen. Och försöka montera en bränsletank. Jag har funderat själv på om jag ska försöka leta i mitt stash som jag har en soppakran. Om man tänker gräsklippar och såna här grejer. Jag har aldrig någon gång stängt av bränslekranen. När jag har fått höra en tät så brukar det funka. Det här verkar också funka. Det flödar inte över. Den kan stå. Den har stått flera veckor nu sedan jag spelade in de andra avsnitten. Och ja, det har inte hänt någonting ska jag säga. Så, här har vi nu bränslevärmaren med alla dess kablar och rör och slangar och habrovinker. Vi kanske kan hänga den här på något sätt. Kan vi hänga den där på? Och nu slår du inte igen luckan. Jag är alltid lite, tycker inte om den här. Man svetsar gånger så jag kan inte få den luckan tillbaka. Kanske jag bara tar bort kablarna och plockar bort den. Ja, som ni ser. Det är strömtjuvar. Det är knäckebröd. Alltså kablarna är knäckemackor. Och det, jag vill inte hålla på med det. Så att jag gör så att jag klipper er här nu. Och sen så plockar jag den här bort. På svenska. Jag plockar bort allting här. Försöker rädda alla kontakter och sånt. För de kan jag vilja ha till något annat sen. Och sen syns vi när det är tomt här. Ska vi se om vi kan montera tanken här istället. Till bränslet. Så. Komsi. Jag måste alltså skruva den. Vad svårt det varit då. Det sitter de 2 gummipluppar där bak. Och en måste nog skruvas bort helt från huset. Och det når man inte här. Så jag vet inte riktigt hur de har tänkt sig. Eller, den här är ju svetsad. Den får ju inte den bort. Så, en liten tumme så. Tada! Jetmaskin nu. Så, då var den bortskruvad. Vad skönt. Jag vet inte det här utrymmet om jag ska sätta för plåtarna här. Igen, eller om jag ska... Kylflänserna jag pratade om. Oj, vart det mörkt här. De sitter ju bakom här ner. Så om jag sätter en slang och sen upp här så kommer jag få värme. Så det är inga problem. Pumpen är kvar. Den ska tas bort. Här är den ju. Ja, den ser inte så tokig ut så här men... Ganska mycket kabel. Jag tror inte det är original för att allt det här var oisolerat och låg och jorda lite överallt och blixtra. Så att den här... 1, 2. Det kan man ha som fläktvred eller som något annat. Mycket sådana här små slangklammer. De tar vi den. Sparar givetvis allting. Skruvar allting. Sparar, smuttrar, sorteras upp. Men, ja. Den här sitter ju här. Den funderar på att ställa tillbaka. För den skulle vi kunna nyttja sen den dagen vi kopplar in värme i hytten. Ja. Nu ska jag skissa lite på tankfäste och... Ja, alltså kolla här. En skruv i den där. Och sen kan ju röret gå ner, slangen gå ner här i en av deras gummigenomföringar till förgasaren. Ja, nästan oförskämt lätt. Ja, jag jobbar på att ställa upp lite här och fälla upp locket och sen ska secura locket, eller vad ska man säga? Jag ska sätta fast locket för att det har slagit igen på mig förut och det gör jätteont. Det här är till att köra insidan när man är ute och åker så man ser något. Det går framåt. Testing. Ja, det var ju bättre att ha haft den så. Vad tar i då? Jaha, det är... Aha, vi måste frisera bort den här lite grann. Där kan man väl göra med en plåtsax. Frågan är så att det smidigast har den längre in. Och då är den ju fasad. Då kan man ju nästan tro att den ska sitta här.
ta bort sådär. Kolla. Det här är en testning nu med deras gamla självborrande. Alltså det här blir ju ganska bra faktiskt. Och då får jag slangen ner här och sen stripa den lite på här lite snyggt. Ta bort de här gamla slangarna. Jag gör så att jag kopplar in förgasaren, snyggar till slangen och sen ska jag göra ett fäste här fram. På något sätt. Kanske en lång gängstång ner från här uppe eller någonting. Ja, jag fnular lite på det där, men det där blir ju riktigt bra. Jag är nöjd. Nu är det så här att nu har jag tagit ett beslut. Nu har jag till och med glasögonen på mig, så nu jäklar, håll i er nu, för nu börjar jag åka av. Jo, jag har tagit beslut. Den här tanken kommer alltid bo där. Så att vi snyggar till det lite mer än vad jag hade tänkt mig. Jag tänkte bara sätta en gängstång. Ska hämta en trasa, kommer dina soppa där. Trasa är hämtat. Jo, jag hade tänkt att sätta en gängstång där fram och bara några stripe och skit. Men det gör vi inte, utan vi gör så att vi bestämmer att den här tanken kommer alltid vara där. Så att vi gör det lite bättre än det sämsta vi kan göra i alla fall. Så då gör vi så. Och sen ska vi ha slangen ner här bara. Titta. Den kommer sitta så sen, så det är ingen fara med det. Jag skulle vilja ha ett soppafilter här någonstans. Och i julhuset, ja, det kan man väl sätta det, men jag tänker vi ska försöka få till det här. Så jag klipper av slangen här och ser om jag kan få bränslet på trasan här, för det kommer väl rinna lite här nu. Det gjorde det. Kom en skvätt. Ganska stor skvätt. Bränslefiltret, alltid åt det hållet. Ja, den där var ju väldigt glapp där. Ja, det hade jag nästan kunnat räkna ut med, ja, ni vet vad. Där måste vi ha jag ska klippa den här försmalningen här. Och sen så ska vi ha slangklammer där, för det går inte utan slangklammer tyvärr. Konstigt, alltid slangklammerna som är de här mindre, de sitter aldrig. Vad heter det? De behöver man alltid byta, så det är alltid de som är slut först i alla satser. Det här är rostfria klammer från Biltema, de har varit skitbra tycker jag. Och det här är ju inget trycksystem här på något sätt. Och de här bränslefiltrerna, det är ju delade meningar om det här. Folkvagnsbubblor, jag köper det, man ska inte ha det i motorrummet, men som här, ja, de ska tåla det här helt enkelt. Så då får vi hoppas att de gör det. Vi ska nog stripa den där en till tror jag. Så att den här, jag ska se, vad är den där då? Vi har inte rensat den, det gamla skrotet heller här än. Men det kommer väl. Men tänk den. Och är det så att det här nöts av eller att det blir något tokeri med det här, då får jag väl helt enkelt göra om det. Så blir det varmt av rumpan. Tändspola allting. Jag vet inte om det framgick i förra filmen. Det sitter ju fast. Det är monterat. Det är ju allting som det var original. Det kommer få vara så. Nu anser jag att min reparation här är färdig. Jag gör så. Jag gör så. Och jag gör så här. Nu är ju förgasaren givetvis full i och med att den stod ju fullt med. Man hör plupp i tanken. Nej, det där vart inte bra. Det där vart för tajt. Trycker vi bort de här. Sen, ser ni? Ja, den där ska nog vara där uppe. Gurgeli. Jag har dåligt ikväll för att jag gödslade 2 stripe i onödan för att jag tänkte fel. Tänker mycket fel. Ja, det där var typ bra mycket bättre. Nu ligger den ju inte skadad någonting och den där kommer kunna utan problem ligga där. Jag tror på det här. Det blir nog bra till slut. Jag tror ju på det här. Jag lämnar ju lite luftrum, så är det ju. Men varför går inte du in? Jag måste finjustera lite till. Och sen så ska jag sätta fast den där så. Ja. Ska vi se om vi klarar oss utan bricka här. Hoppas vi på det. Ja, det gör vi. Popnit, oftast. Ja, det skulle man kunna gjort sådär. Oftast jättebilligt på loppmarknader och sådär. Bortskänkes. Ta dem. Ställ dig och sortera upp dem. Och
få ett billigt förband på någon plåt framöver i livet. Hej! Den var hård. Ja. Och den passar ju inte hård på 5 öre tänkte jag säga, men det gjorde den faktiskt. Ni vet man får precis ett omtag på sina niten ska ta. Då går det tungt. Ganska fin sån här nitpistol man kan vrida huvudet på. Det är rätt bra att ha. Tyckte du den då? Jo, för 10 kronor faktiskt på en loppis. 10 spänn, det är ingen användning för den. Jag vill köpa den här. Då får du ta med alla nitar. Ja, gärna för det. Osorterade nitar, men så här blir det. Överliggaren där då, ska vi fixa. Sen är vi ju... Det går ju riktigt bra pojkar. Vi kör på känn va? Såg väl bra ut? Ja. Linus ställde sig bak och tittade och tänkte så här. Ja men det sticker inte ut så mycket den där tanken. Det kommer gå fint att stänga. Nej, det går inte att stänga luckan. Frågan är om vi ska... Nu satt jag på bandet där igen fram. Men om man ska notcha ur den här lite. Det är alltså, ja det är den här kanten kan vi säga. Vi kan ju inte såga den kanten på tanken. Jag har ju tanken. Nu sitter den ju bra där. Jag har inte satt fast den här än. Egentligen så är det bara 2 skruvar att släppa tanken. Men jag har ju så kort slang nu för att jag inte vill ha den hänga dingla där. Så jag kommer ju ingenstans med tanken. Så jag får inte bort den så pass mycket. Så att jag kan få rent helt enkelt. Och jag skulle ju vilja behålla den här kanten. Skulle jag få bort den precis där tanken är. Då skulle det inte vara några problem. Men jag vill ju också att det ska vara ganska tätt till motorrummet. Men visst, om avgaserna inte ryker in så ska det inte vara någon fara. Jag måste mäta och se hur det blir med den här kanten så att den blir liggandes där på. Och i värsta fall så får jag ju såga ur en bit där. Det har varit ett litet backslag, men jag tycker ändå att själva konstruktionen är ganska bra. Ja, med fast i hand, man kanske inte ska lämna så mycket luftspalt. Men jag tänkte skära upp en värmeslang och sätta på här. Så det blir som en listen. Om det här funkar vill säga. Än så länge ser det lovande ut. Eller så länge man har stolen uppe. Och den lär man ju ha ner när man kör. Ja, Linus får gnugga geniknödarna och fortsätta. Ibland blir det backslag, nu blev det där. Tada! Beslutet är taget. Jag sågade av hela kanten här. Den ska gå fritt för tanken. Och jag vet inte om ni kan se det för det är mörkt. Men den ligger så pass som blått så det är ingen fara. Så nu går den fritt. Ja, riktigt bra tycker jag. Skruva dit den där ska vi göra. Och så drar vi självborrande där. Och sen drar vi tillbaka den där självborrade vi hade här. Den kan sitta med självborrade. Det spelar inte så stor roll. Det är ju vikten egentligen. Det är ju inte... Och så ska jag sätta en stripe tillbaka på min bränsleledning. Nu vill jag inte svetsa här. För nu har jag spillt lite bensin och grejer där. Vi får se om vi ska ta avgasröret eller om vi ska fortsätta på motorns elsystem när vi ändå har det här. Sitsen, den togs ju bort. Och då kommer många säga att du måste ha den här fjädrade sitsen. Ja, jag kan faktiskt inte ha det för jag är så jävla stor. Lång och både stor, ja ni fattar. På alla ledder. Den här är pajfjädern där. Ja, man skulle kunna sätta någon annan fjäder här till spänningen. Men då blir den så här hög. Plus sitsen. Och jag kan erkänna att jag sitter ju på den där. Jag har ju suttit på den där med ett par handskar på den där. Och så har jag suttit direkt på den. Och det blir för högt. Jag får huvudet i taket. Så jag skulle behöva ha sitsen sitta direkt på här. Jag var inne ett hopp. Man skulle sätta heltäckningsmatta på här. Och så sitta rakt på den här bara. Det skulle för mig vara bra. Då kunde man åka runt där. Om Brittan vill åka med. Vi skulle ner till Bestnabaren. Och dra en dricka. Då kunde Britta hänga på liksom. Nej, vi ska inte åka med den här någonting.
Men i alla fall, jag är väl hittills väldigt nöjd med det här med tanken. Jag tycker det har varit ett bra beslut. Jo, nej, förresten. Stopp här nu. Linus, gärna. Broms, broms, broms. E-brake on, please. Nu är den på. Handbromsen i. Nu kör vi lugnare. Vi gör klart bränslesystemet. Så gör vi. Vi tar bort slangarna, tar bort förpumpen, kopplar bort allt det. Så gör vi. Så bränslesystemet är klart. Vi håller inte på med allting på en gång. Som Linus alltid brukar göra. För det är lite jobb här att plocka bort rör och slangar. Men nu är vi klart det där. Sen ska jag faktiskt dricka en kopp kaffe. Det ska bli gött. Jag flikar in den klara produkten. Så när som bara ett luftintag där. Men så vart det. Sitter bra där. Jag släpper fast slangen som sagt där under. Och sen går vi tillsammans på den här pumpen och ser om vi får bort den. Känner ni er utanför? Det beror på att ni är utanför. Den här är väl 11 ser ut som. Det var det också. Börjar vi med att ta in med den där. Titta. Det var ju nice. Men vi har ju kommit en bra bit. Det ser inte ut som det har hänt så mycket. Men för mig är det mycket. Man kan köra den med tanken. Typ att hålla i den. Får vi dit en stol också i det här avsnittet. Då anser jag att vi har varit duktiga. Jag var så emot den här traktorn när den strulade första gången. Ni kan inte förstå. Jag sa till Britta när vi satt åt maten då att jag ger bort traktorn till min kompis Lillis ungar eller någonting. Jag ger bort. Jag vill inte se den. Jag tycker inte om den. Den är bara dum. Den startar inte och jag försöker och så sa Britta så här: ja, jag tänker inte hetsa upp mig över det där. För att det kommer komma en dag när du kommer inspringande och säger kom jag vill visa traktorn går och så går det. Han hade ju inte rätt, man hade ju mindre fel. Jo, titta här ser ni. Den här har jag kopplat ur redan. När vi höll på att prova. Den är borta. Nu drar vi bara här. Ska det gå? Eller? Ja. Vi vill ju ändå ta den alla, ta bort alla slangar. Så att... hoppas inte gunga. Oj jävlar vad mörket det är alltså. Jag har ju handskarna ligger här. Varför tar du inte på dig handskar istället för att skära upp fingrarna igen? Därför att jag inte är så... De är så hårda vet ni så att... helt otroligt. Oj, ni hörde nog inte det där men så hårda är slangen. De är helt, det är som rör. Här är ju en jordpunkt nu. Oklart, ja den går bara bort till löst. Det var en flygerkabel. Men kom igen, titta, borta. Nu får vi ju en liten Sneak peek på elsystemet här. Några vajerskarvar är det ju. Här har vi gjort någon upp till lyset. Någon liten egen sån där. Ja, det ser inte så tokigt ut ändå. Det är någon Tjotaflöjt hängsäkring här. Ja, det där får vi ta sen när vi går igenom elsystemet. Pappas gamla kontorstol. Nej. Inte spåra ur nu. Nej. Vanligt stol, hämta en av de 250 stolar du har. Glömde det. Ja. Funkar väl. Ja, jag har ju en skruv här och en skruv här. Så vi borrar väl ett hål där. Och så sätter vi den där och så ser vi ungefär hur det kommer bli. Jag borrar ett hål här. Den är inte jättefin, men den kommer att göra sitt. Jag vill inte ha en så stor, ja ni såg. Det spårar ju att jag skulle ha en gammal kontorsstol här att sitta på, men bara ha en dyna. Och sen ha ett ryggstöd, men nej. Vi gör så här. Det kommer vara bra till en liten. För jag sitter ju med huvudet och ryggen mot rutan, så stor är jag. Så att, tyvärr, så... Man skulle ha blivit mindre, som dig Lillis. Men nu är jag inte det. Så att nu ska jag helt enkelt försöka få plats i den här hytten. Med den här lilla trasiga stolen. Den kommer för övrigt från en tittare. Tack Åke. Vi skär den lite. Så oj. Var du så svettig du i isolering? Hej och välkomna till tv-programmet Din ryggtavla.
Vad är det som kluckar? Jaha, det är vatten ur sitsen som rinner. Ja. Vänta ska ni få se. Ja, men det kan stå rinna. Det här är ju bara vanligt vatten. Bara vanligt vatten. Så det kan få stå rinna där, det är ingen fara. Alltså jag börjar känna nu att den här dagen, den är absolut inte slut än, men den är slut för oss snart. Jag måste dra på annat på eftermiddagen. Men ja, så kan det vara. Jag är så sugen, ni vet, när man har varit så osugen, jag ställer mig i värmefläkten för det är ganska skönt. När man har varit så osugen till att mäcka med en sak, till att helt plötsligt bli väldigt sugen, beroende på att den helt plötsligt bara går, och går perfekt alltså. Den startar, den driver, allting är jättebra. Då blir man liksom lite, ja, man får en ny tändning så att säga. Och man blir glad av den. Ja, den stod ganska länge och jag tyckte bara att jag vill inte hålla på med den ännu mer. Men jag är glad att jag gjorde det, för nu funkar den ju faktiskt. Så även jag har ups and downs, fast många inte tror det. Lyckas du alltid? Nej, det kan man inte påstå. Ja, vi avvaktar lite så att den där dynan får rinna av sig. Och sen när den har runnit klart där, då tar jag och monterar den. Sen ska vi återkomma och avsluta filmen. Men visst, vad snyggt det blev. Jag tänker inte sätta mig för den är ju ganska blöt fortfarande. Men den har fått torkat och jag ska rent den. Den är ju trasig. Men här inne i hytten kommer det ju inte regna. Så att, ja, förhoppningsvis. Kolla nu. Hoppar vi hudden. Då liksom lägger den sig, ser ni, på ratten framåtlutad. Så att den, nu vill den ju, förut vill den ju alltid tippa ner. Det är jättebra. Inga bränsleslangar, ingenting är kvar här. Vi har ju fortfarande lite sånt här att reda ut. Vad är de här till? Är det någonting? Ja, det här ska ju inte ligga löst. Det är massa stripar här. Ja, men vi kommer inte längre idag. Och jag anser att vi är ganska klara med stor del av det vi skulle göra. Det jag skulle fundera på att göra, det är ju hur man sätter fast den här. Den här sitter inte fast, den ligger ju lös. Och sen spänner man ju fönstret, bakrutan här i de här. Jag skulle vilja veta hur... Jag skulle vilja ha någonting så jag kunde sätta fast den här på något vis. Men i och för sig sitter man ju på den så den borde ju inte. Och drar man ner bakrutan emot, det kommer ju inte flyga upp, det är inte det jag menar. Men det vore schysstare. Ja, jag monterade luftintaget där för syns skull. Vi kommer dra upp en slang där sen och värma. Man kommer kunna tanka lite tajt. Man skulle kunna ha valt att vända tanken. Det går fortfarande att vända tanken för den har samma mått här. Och man måste klippa den där. Men det kommer gå att tanka med en tratt eller en sån här vanlig reservdunk. För det är väl oftast det jag använder 5 liters med pip. Så det är inga bekymmer alls. Avluftning allting. Tanken kommer också från en följare. Tack Åke. Tack Åke. Det är både hans grejer fortfarande. Hans gamla traktor, den lever vidare i mina traktorer. Tycker jättekul. Ja. Det var faktiskt så att Linus kunde inte hålla sig så han mäckade ju isär den här facettpumpen. Så den här facettpumpen, den är numera fullt fungerande. Vi ska ju inte ha den, men det var roligt. Kan jag ha den till något annat? Ja, huven ska vi ha dit, men den tänker vi sätter dit sen med batteri och allting för att det ska sitta ett batteri där. Dock är det lite synd att huven går hela vägen in. För jag är ju så att jag har ju ett batteri som jag laddar och som bär jag runt det. Och för att de dör. Alltså batteri, jag kör ju lite, jag samlar ju bara så jag kör ju aldrig. Och då dör ju grejerna, batterierna. Så jag brukar ha ett batteri som jag bär runt ett bra bärantag. Jag hade ett av funderingar på om jag skulle ha sådana poler ni vet som typ vinschar har eller vissa inte elbilsladdare men truckar, terminaltruckar som med 2 poler på alla grejer. Men nej, man kan lika gärna bara hänga dit vanliga poler. Poler. Ja, jag kan stå och rambling away hur mycket som helst men jag tror att det här får vara allt för nu. Jag ska städa upp i garaget. Jag hoppas på att hinna spela in en film till när den ändå är inne någon dag. Men vi får se. Tack för att titta. Hoppas du gillar det. Vi kom ju en bra bit. Men det spårade ju lite som vanligt. Så vi hann ju inte. Jag tänkte jag tänkte massa grejer. Men jag var ändå nöjd att jag tog mig lite mer tid och gjorde lite seriösare. Och att jag tog beslutet att tanken får bli där. För det är mycket snyggare nu. Tack än en gång. Vi hörs och syns. Hej då.